Välkommen till den 8:e föreläsningen i IT-innovation, INO 013N. Den 8:e föreläsningen handlar om att prediktera innovationer. Och jag heter Marcus Sandberg och är biträdande universitetslektor på LTU. Jag har varit här ungefär 10 år sedan jag började som doktorand och jag har jobbat mest med forskning inom stödverktyg för konstruktörer. Det handlar om att hjälpa konstruktörer att ta bättre beslut under produktutveckling. Annars är jag väldigt musikintresserad. Så det sysslar en hel del med på fritiden. Okej. Vi har ju processen som boken anger i 4 steg. Man ska söka, man ska välja, implementera och fånga. Och den här föreläsningen handlar om den handlar om valdelen. När man har hittat sina möjligheter för innovation så är det dags att välja. Och hur kan man då välja på bästa sätt? Hur vet man att innovationen som man väljer kommer att bli en succé? Nej, det vet man ju faktiskt inte. Men vilka olika metoder finns det för att se in i framtiden lite grann och försöka planera upp egentligen vad man ska göra? Och om vi tittar på boken så är denna föreläsning kopplad till kapitel 7 och 8. Kapitel 7, att ta beslut vid osäkerhet. Och kapitel 8, att skapa innovationsfallet. Hur kan man då veta en idés framtid när man har tagit fram ett antal olika idéer? Hur kan man veta om man vågar satsa på den? Om man pratar om inkrementell innovation, då har vi redan erfarenhet. Då ska vi mest utveckla det vi redan gör till någonting bättre. Och då har vi ju siffror sedan tidigare. Vi kanske har statistik. Vi kanske har tidigare riskbedömningar. Vi har ett inarbetat sätt i organisationen som kanske följer en stage-gate-process som jag visar här. Att man har olika aktiviteter som följer en gate där man checkar av om man har uppfyllt olika krav för att man ska få gå vidare till nästa aktivitet eller stage. Men om man då har en mer radikal innovation, då vet vi egentligen mycket lite. Och då handlar det om att man måste kunna se in i framtiden om man ska kunna säga någonting om det. Och det vet vi alla att det inte går. Även om vi har haft Nostradamus till exempel. Eller det finns spågummor. Det finns de som tittar i stjärnorna. Fast det skulle lika gärna kunna vara gambling. För vi vet egentligen inte vad som kommer att hända. Men man får göra så gott det går för att ta fram ett beslutsunderlag för vilken radikal innovation man ska gå vidare med. Och då undrar ni då förstås hur man då ska göra istället. Så mycket som möjligt behöver man konkretisera det som är otydligt. Och det kan man göra genom att skaffa sig mer kunskap och information. Söka av. Forska. Man kan säga att den osäkerheten som man känner för en innovation, en radikal innovation till exempel, den kan man konvertera till en risk med hjälp av kunskap. Skaffar man sig mer kunskap så kan man konvertera osäkerheten till risk. Då får man en känsla för hur pass riskabelt det är att fortsätta med just det här innovationsprojektet. Man kan givetvis göra marknadsundersökningar för att titta på vad finns det för liknande produkter ute redan nu och vad finns det för tänkta marknader eller vad finns det för marknader som kanske inte
används idag? Finns det nya marknader som skulle kunna tänkas ha behov av just den här radikala innovationen? Konkurrenterna, vad sysslar de med? Kan vi titta på och lära oss av vad egentligen de har gjort som liknar det här? Man kan helt enkelt kolla på trender. Hur ser det ut? Det finns då någonting som kallas för osäkerhetens tratt på svenska. Och det ska jag visa på nästa slide. Men den här bilden kopplar också till det lite grann. Den här grafen visar hur man allt efter tiden går lär sig mer och mer om innovationen som man jobbar med. Man gör ett åtagande, som den här gråa pilen visar, som pekar uppåt. Ju mer åtagande man gör och ju mer kunskap man samlar på sig om innovationen, desto mindre blir då den gröna pilen som står för osäkerhet. Och det här kan man då också titta på nästa slide på ett annat sätt, som då är själva tratten. Att i början på ett projekt så har man väldigt vaga idéer om hur egentligen projektet ska se ut. Man vet på ett ungefär. Det är ganska få saker som är bestämda. Det är stora möjligheter. Tratten är ganska bred i början. Men allt eftersom man närmar sig lanseringen av innovationen så smalnar tratten av. Och vi låser mer och mer möjligheter. Men vi tar även koll på osäkerhet eftersom vi definierar saker. Så osäkerheten minskar då allt eftersom vi närmar oss lanseringen. Om vi tittar på inkrementell innovation som egentligen handlar om att göra vad vi gör fast göra det bättre. Alltså ta fram en liknande produkt fast bättre. Och hur tar man då beslut vid inkrementell innovation? Här så är det enklare att göra systematiskt beslutsfattande. Eftersom här har vi redan erfarenhet och vi har redan etablerade processer som styr hur vi arbetar. Om vi tittar här nere på den här StageGate-processen. Det här är ett exempel på den. Man kan tänka sig att man har ett antal idéer och kundbehov från ett moln som kommer in till den första gaten. Och i varje gate så kollar man av. Man har en checklista där projektet måste uppfylla vissa saker för att kunna få gå vidare. Och så småningom kan man gå vidare då till stage 1. Idéformulering till exempel i det här fallet. Och när vi har då formulerat så mycket idéer som möjligt eller formulerat idén så tydligt som möjligt, då kan man gå över till konceptformuleringen. Och när man då vet vilket koncept man ska gå vidare med, då kan man initiera produktutvecklingen. Och så småningom när produkten har blivit så pass detaljerad som möjligt, då kan man börja testa den. Man kanske har tagit fram tillverkningslinjer som gör det möjligt att tillverka just produkten. Då testar man och marknadsför den. Kanske nationellt till att börja med. Och så småningom, beroende på hur det går, så kan man göra en internationell marknadsföring. Och det här är då ett exempel på hur en StageGate-process kan se ut. Och vid varje sån här gate då tar man ju då beslut. Vilka idéer ska vi gå vidare med? Vilka koncept ska vi gå vidare med? Hur är det dags att nu testa och marknadsföra och så vidare. Och då är det lite lättare att bedöma risken också. Eftersom det här är någonting som vi har gjort förut. Det här är en produkt som vi har tagit fram förut. Med några modifieringar oftast eftersom det handlar om inkrementell innovation. Informationen finns tillgänglig.
beroende lite på hur man jobbar. Till exempel i Japan, där finns det företag som jobbar med kontinuerlig förbättring. Det japanska ordet kaizen betyder ju förbättring. Och det kopplas lite till lean production som kommer från Japan. Och här, det handlar då till exempel om att stora delar av arbetsstyrkan är involverade i själva innovationen. Att många hjälps åt. Inte bara tjänstemännen kanske, utan även arbetarna ute i maskinparken är också involverade i innovationen. Och då krävs att man har ett väldigt systematiskt styre för att det ska fungera. Att man har en tydlig strategi ända uppifrån och ner. Och det gör då möjligt att delegera ner ansvar för den enskilda arbetaren till exempel att kunna påverka innovationen. Experiment och prototyper är också beslutsunderlag. Krocktester behövs, men tester på riktigt är ju väldigt dyra. Och därför så strävar man efter att minska antalet riktiga tester och istället göra så mycket som möjligt i datorn. Men det finns ju möjligheter i alla fall att med Rapid Prototyping-maskiner ta fram en prototyp helt enkelt snabbt. Där man limmar olika lager och får fram då en fysisk prototyp. Men som sagt, man strävar egentligen efter att göra så mycket som möjligt i dator då, med hjälp av simulering. Man försöker simulera den verklighet vi lever i med hjälp av en datormodell. Till exempel hållfasthetsberäkningar. Kommer den nära hålla produkten? Är luftmotståndet godtagbart? Alltså man kollar på strömningsberäkningar. Går den att tillverka överhuvudtaget? Robotsimuleringar kan man göra. Robotar är ju väldigt vanliga. Speciellt i svensk industri. Det behövs för att vara konkurrenskraftiga mot låglöneländer. Går den att tillverka? Vi har en skärande bearbetningssimulering där. Man tänker sig att man borrar eller att man fräser eller svarvar till exempel. Och kommer den här produkten att verkligen gå att tillverka? Det är bra att kunna göra så mycket som möjligt i den tidiga fasen. Och det här är ju större möjlighet när man har en inkrementell innovation, eftersom då har man kanske tidigare modeller som man bara kan modifiera lite grann och göra nya beräkningar. Så det handlar mycket om att göra rätt saker i tidiga fasen. Men problemen eller utmaningarna är ju då att innovationen är ju ofta multidisciplinära. Så det är väldigt många olika funktioner i företaget som är involverade. Inte bara konstruktörerna utan kanske produktionsteknikerna, marknadssidan, ekonomer och så vidare. Och så vidare. Så att förutom kunder och underleverantörer. Och det är många perspektiv som ska enas. Och tricket är ju då att man så tidigt som möjligt involverar så många discipliner som möjligt. Och försöker få allas åsikter att komma fram så tidigt som möjligt. För att ju senare man kommer i processen, man har låst fast lösningar och val, desto dyrare är att göra förändringar. Man kan också använda olika metoder, till exempel QFD, Quality Function Deployment, som syns här till höger. Där man listar kundernas krav och kan koppla ihop det med tekniklösningar. Och jobba med dem och se hur pass bra konceptet eller innovationen uppfyller kraven. Simulering nämnde vi. Gör det så tidigt som möjligt. Och ta även in underleverantörerna också. Det är ju oftast väldigt många underleverantörer som är involverade. Bilindustrin och flygindustrin till exempel har ju massor med underleverantörer. Så att får man in deras synpunkter också. Så att man vet att det man lägger ut på underleverantörerna också kommer att fungera i stora helheten.
för själva huvudinnovationen. Då kan man vinna tid och pengar. Man kan då fråga sig, ska man då satsa allt på en idé eller köra alla idéer? Ja, inget av de alternativen är väl riktigt bra, men däremot så kan man skapa sig en slags projektportfölj, en portfolio, där man lägger upp både låg- och högriskprojekt. Kan på det viset sprida risken. Sen är det viktigt också att man inte fastnar i succéfällan och bara kör på safea projekt. Säkra projekt. Det går ju bra för företaget nu kanske man tycker, men tar man inte nya risker så är det risk att man halkar efter sina konkurrenter. Mycket handlar ju om att man ska balansera olika saker. Till exempel i flygindustrin är det ju en balans mellan att göra saker lättare men att göra dem också hållbarare. Det är ofta ganska motstridiga argument. Men i det här fallet så handlar det om mest att balansera riskerna man ser, vilken belöning ger det för företaget, nyhetsvärdet för kunderna, vilken erfarenhet har vi av tidigare liknande produkter. Företaget 3M som har massor av produkter, bland annat post-it, tejp, plåster och så vidare. De har sagt som en utmaning att 30% av försäljningsintäkterna ska komma från nyare produkter. Och då pratar de om produkter som är högst 3 år gamla. Och då kräver det att man kan inte ligga kvar på sina kassakor bara och mjölka dem. Man fastnar i succéfällan. Utan då måste man helt enkelt komma ut med nya produkter i jämn takt. Om vi kollar på den här projektportföljen igen och tittar på vad som händer om den är bristfällig. Om man tittar på den vänstra kolumnen här och den högra, att utan projektportfölj så kan alla idéer bli projekt. Och följden av det blir då att det är svårt att få resurserna att räcka till. Utan projektportföljen så kan få projekt avslutas om de går dåligt. Alltså att man fortsätter med projekt trots att man egentligen inte borde. Att det här projektet inte egentligen är någonting som kommer generera någon vinst för företaget. Avslutar man inte sådana projekt som går dåligt, då får man då precis som ovan en resurssvält och höga kostnader. Och utan projektportfölj kan ju strategin brista vid projektval. Att man inte riktigt vet hur man ska gå tillväga för att välja de bästa projekten, utan följden blir att många projekt misslyckas så att kanske de oviktiga idéerna lyckas. Vilket i sig då inte blir några inkomster för företaget att snacka om. Utan projektportfölj så kan urvalskriterierna vara svaga och svårtydliga. Det kan vara så att projekt startas på grund av politik eller magkänsla. Vilket då leder till många misslyckanden. Och beslutskriterierna kan ju vara svaga. Och det kan leda till att man får många medelbra projekt och liten påverkan på marknaden. Om vi då kollar på hur man då tar beslut vid radikal innovation, när man egentligen inte vet så mycket. Så sa vi ju tidigare att de flesta företag jobbar ju med inkrementell innovation. Det vill säga de gör små utvecklingar på befintliga produkter. Och därför är ju deras organisation ofta uppbyggda kring det arbetssättet. Och det leder då till att när man går igenom sin stage-gate-process att det är väldigt lätt att skjuta ner radikala idéer. Citat som att det här är inte vårt affärsområde. Eller det här är lite för litet för oss. Vi behöver någonting större.
Eller det här är inte uppfunnet här. Det kanske är någon ny som kommer med en idé. Och de som redan jobbar där säger att om vi hade trott på det här, då hade vi redan gjort det ungefär. Därför så säger man också att om man nu har en organisation som är byggd för inkrementell innovation, så måste den kunna vara anpassningsbar för det man kallar för diskontinuerliga händelser. Till exempel om någon radikalt ny teknik presenteras som företaget måste snappa upp bara för att kunna fortsätta. Till exempel, det finns exempel på företag som inte gick så bra när datorerna började komma. Det svenska Facit till exempel ville ju inte helhjärtat satsa på digital teknik utan fortsatte med sin väldigt avancerade fin mekanik. Och det fick ju följden att Facit så småningom gick i konkurs. Så att kan man då anpassa sin organisation till diskontinuerliga händelser, så är det en helt klar fördel. Och andra händelser, förutom att radikal ny teknik presenteras, kan vara att man hittar en ny marknad. Eller att det kommer ut nya reglementen. Att det är helt plötsligt svårare eller enklare. Till exempel utsläppsrätter. Det kan vara material man inte får använda. Eller material man får använda. Och så vidare. Därför så kanske också organisationerna kan behöva parallella strukturer. Att man inte bara har en struktur, en stage-gate-process som jobbar för inkrementell innovation. Utan man har också en som kan hantera radikal, som kanske är lite mer flexibel. Sen kan ju ett sätt vara att man väntar och ser. Säg att det kommer en diskontinuerlig händelse. Att en konkurrent kommer ut med en produkt. Till exempel med en ny teknik, och man ligger lite lågt och ser hur marknaden reagerar på det. Och om det då visar sig att det går bra, då kan man väldigt snabbt slå till. Dock så kräver det då en stor organisation om man ska snabbt kunna gå in och själv ta fram en liknande produkt, en copycat-produkt. Man kan titta på den här figuren som visar 4 fält med olika typer av innovationer. Om man då har ett antal innovationer man ska välja ifrån, så kan man då titta vilket fält hör de här in. Och då har man då på vänstra, den lodräta axeln, har vi vilken typ av innovationer, är den inkrementell eller är den radikal? Och på den horisontella axeln så har vi hur pass komplex är miljön som krävs för att jobba med den här innovationen. Är det en miljö där vi kan jobba med den nuvarande strukturen vi har, vår stage-gate-process till exempel, eller måste vi tänka helt nytt? En ny struktur. Och vi ska titta närmare på de här olika figurerna. De olika fälten, och zon 1 som kallas för utnyttja. Det är då en inkrementell innovation inom en etablerad struktur. Och det är väldigt kontrollerad innovation, mer utveckling. Och vi har här existerande kunskap inom kända områden. Och då kan vi ta våra beslut baserat på det. Vi har metoder och verktyg som StageGate, portföljmetoder, att vi bygger upp en projektportfölj. Och vi kan ha ganska tydliga beslutskriterier. Och här kan vi då följa våra formella företagsstrukturer där många discipliner redan är involverade. Tittar vi på zon 2, ett steg upp, kallar vi då den för begränsad utforskning. Här befinner vi oss fortfarande inom företagets struktur, men vi tittar ändå på en radikal innovation. Så att man kan säga att vi utforskar
inom samma affärsmodell som vi redan har. Och de beslut som vi tar, det kan vara då baserat på nyinvesterad forskning eller utveckling. Men det kan även vara baserat på passion och entusiasm. Metoder och verktyg som vi har i det här fältet, det finns mer avancerade riskbedömningsverktyg. Men även verktyg som klarar av vagare definierade problem, till exempel Fuzzy Logic. Vi kan använda den existerande strukturen eller processen, men vi tar lite extra fokus på de tidiga faserna eftersom det är här många av de viktigaste besluten tas i den tidiga fasen. Om vi tittar på zon 3 så kallar vi det för ny företagsstruktur. Där man ser som ett alternativ företagsstruktur. Vi kan fortfarande ha kvar den befintliga strukturen, men här skapar vi en ny där vi tar in nya delar helt enkelt. Vi tar här då beslut under säkerhet, men det är inte enbart ett problem med saknad av information, utan det krävs också ett nytt sätt att arbeta. Och man kan tänka sig att använda de befintliga metoderna och verktygen, men man kan behöva inkludera flera parametrar, nya parametrar som kanske inte använts tidigare för att utvärdera sina produkter. Och här kan behövs det parallella eller alternativa beslutsprocesser istället för stage-gate-processen som finns. Eftersom det är svårt att sätta upp tydliga beslutskriterier. Den sista zonen, zon 4, kallas då utvecklas tillsammans. Det här är då för världen radikalt nya möjligheter. Och här måste besluten tas i utveckling tillsammans med intressenter. Det handlar om att utveckla tillsammans. Och man måste vara där tidigt och vara där aktivt om man ska få vara med. Här är det svårt att hitta metoder och verktyg, väldigt explicita metoder och verktyg eller väldigt tydliga metoder och verktyg, utan ett angreppssätt som de föreslår i boken är att man tittar på komplexitetsteori. Till exempel vilka beräkningsresurser behövs för att lösa ett givet beräkningsproblem. Det är något som man tittar på i komplexitetsteori. Och här ligger vi då väldigt långt ifrån traditionella arbetsprocesser. Utan här är det mer satellitstrukturer. Vi har olika aktörer som jobbar på olika håll till exempel. Och man kanske har rent av det som kallas för skunkworks. Det som är en slags friare organisation inom ett företag där man får jobba med de egna projekten som man vill. Man kan rent av involvera det som boken kallas för licensierade drömmar också, som är ganska fritänkande. Här finns ett klipp till en film på YouTube som visar en metod för att prediktera nästa radikala innovation. Den kan ni titta på. Om man då ska göra en prognos för hur bra det kommer att gå för innovationen, så kan man göra det med olika verktyg. Till exempel man kan extrapolera data. Man har ju bara data fram till idag egentligen. Men hur skulle man kunna tänka sig att den fortsätter i framtiden? Man kan göra någonting som kallas för regressionsanalys. Man kan gå vidare med en kund- och marknadsanalys. Där man försöker hitta olika segment som skulle kunna vara intresserade av den här innovationen.
Man kan jobba med prototyper som kunderna kan testa. Eller göra marknadsexperiment. Man tar fram några testprodukter som helt enkelt får testas. Man kan titta på vad industriexperter tycker. Man kan titta inom organisationen, göra en analys där. Vad tror de som jobbar här eller vad tror de som jobbar utanför? Där finns det en metod som heter Delphi-metoden som man kan titta närmare på då. Man kan jobba med olika scenarion. Hur kommer den här produkten? Vad händer om det ser ut så här? Vad händer om oljepriset dubblas? Eller vad händer om det blir oroligheter där? Eller vad händer om alla slutar att använda sladdar till sina grejer utan nu gäller det att köra sladdlöst bara? Eller det kan vara alla möjliga olika saker man sätter upp scenarier för. Jag ska också visa här på nästa slide en kurva som kallas för S-kurvan. Där man egentligen försöker göra en prognos för hur snabbt kommer den här innovationen att spridas. Och då pratar man om en fördiffusion eller förspridning i början på den kurvan. Och vi ska titta lite närmare på den kurvan här. Och kurvan har man då tiden på den horisontella axeln och sen på den lodräta axeln så har man marknadspenetration eller hur pass stor del av marknaden som innovationen har spridits till. Och de hinder som man ser för den här spridningen, det kan ju dels vara ekonomiska hinder. Det kanske är för dyr produkt. Det kanske är dåligt läge. Det kan vara inflationer och så vidare. Kriser. Sen är det även beteendemässiga. Kanske kunderna egentligen inte har ett beteende som lockas av den här produkten. Det kan vara organisationsmässiga hinder. Eller strukturella. Man kollar på olika spridningsprocesser. Så har vi dels olika faktorer som kravsidan sätter. Alltså de som ställer krav på produkten, till exempel slutkunderna. Men sen finns det ju även faktorer på leverantörssidan också som påverkar hur pass bra företaget uppför sig givetvis. Det finns olika faktorer som påverkar spridningen och det är givetvis hur bra är innovationen? Vad har den för karaktäristik? Och hur ser individen eller organisationen som ska tänkt att köpa den här produkten? Hur ser den ut? Och givetvis också miljön där den ska säljas. Om man kollar på innovationens karaktär. Och här har vi då exemplet med 2 konsortier som krigade för några år sedan. Eller krigade. De tävlade om vem som skulle få igenom sin produkt. Och det ena var då ett nästa steg från DVD:n i form av en HD-DVD. Och så var det Blu-ray. Så det var 2 konsortium där som krigade om att få igenom sin produkt. Och det var då Blu-ray som gick vidare. Och man kan då säga då att kompabilitet är någonting som är viktigt. Vad har vi för existerande förmåga och praxis? Alltså hur pass bra fungerar den här produkten i dagsläget? Och
finns det möjligheter att testa produkten på olika sätt. Man kanske inte behöver använda den precis som det är tänkt, utan den är ganska flexibel. Är innovationen komplex? Det kan vara en fördel. I vissa lägen kan det vara fördel om innovationen är komplex. Alltså i Blu-ray-exemplet till exempel. Det är ganska komplex teknik som gör det möjligt att lagra så pass mycket information på skivan. Har man möjligheter att testa den på olika sätt? Eller observerbarhet, kan man helt enkelt se att någon annan har innovation, att man sitter med en iPhone och grejer till exempel. Det är ju också en fördel för spridningen. Observerbarhet alltså. Man kan då fråga sig varför lyckas då endast vissa innovationer? För det är en ganska stor del av innovationsprojekten som egentligen misslyckas. Och man pratar om tidiga användare, de som köper grejerna först. Att det är viktigt att de är nöjda. Eftersom de har ganska ofta stor influens på huvudmarknaden. Sen handlar det också om att man ska göra en bra positionering. Man ska tajma den här lanseringen. Och ha ett bra anpassningsnätverk som man då i boken kallar en konfiguration av användare, kamrater, konkurrenter, kompletterande produkter, tjänster och infrastruktur. Så det handlar om också att ha lite tur. Okej. Uppskatta risk och känna en osäkerhet. Risker kan ju beräknas med hjälp av sannolikhetsberäkningar. För om vi har en inkrementell innovation på gång, så har vi ju förmodligen data från tidigare innovationer, hur pass bra det gick, liknande innovationer. Och då kan man då titta på dem och göra en beräkning helt enkelt. Vad är det för sannolikhet att det här kommer gå bra? Och sen finns det olika sätt. Man kan jobba med matriser till exempel för riskutvärdering. Där man har olika input och viktar dem på olika sätt. Och försöka hitta en balansering för hur de olika parametrarna för innovationen samspelar. Det finns som ingen ultimat metod, utan det handlar ofta om att hitta en bra metod som passar projektets natur. Hur mycket information man har tillgänglig och vilken typ av företag det är. Och figuren här med staplarna visar från en undersökning där olika chefer inom forskning och utveckling fick säga vilka delar som är svåra att prediktera. Och ju längre stapel då, desto svårare att prediktera. Tekniska framgången tyckte de inte var så svår. Utvecklingskostnaderna lite svårare. Tiden för utveckling ytterligare svårare. Hur pass mycket förtjänst vi får av försäljningen ännu svårare. Och själva produktlivscykeln, alltså från tillverkning till att den skrotas, där är ännu svårare. Och det kan ju ligga någonting i det. Sen är det så att risker uppfattas på olika sätt. Individuellt så har man, om man är med och driver en idé till exempel, har man ofta en övertro på idén. Och man har gärna en motvilja mot att förlora. Man blir ganska partisk. Och tror egentligen mer än vad egentligen... Man tror att det är bättre än vad det egentligen är. Och vanliga problem med hur vi tänker och hanterar kunskap, det man brukar kalla kognition. Eller kognitiv förmåga. Det är att man gör alldeles för djärva jämförelser. Man kanske
titta, det här projektet jobbade de med tidigare och nu ska vi göra ungefär ett likadant. Fast egentligen det nya projektet är lite mer komplext, så gör man en för djärv jämförelse, vilket leder till att det blir en alldeles för stor förenkling. Sen kanske man blir lite väl snäv och tittar bara på en enda hypotes. Trots att man har information och tester som motbevisar egentligen det man vill göra, så vill man gärna driva sin idé. Man tror på den. Man tror på den mer än vad egentligen informationen säger. Man kanske har en alldeles för snäv problemlösningsstrategi. Utan det gäller att försöka titta brett, försöka ta in mycket. Och väga för- och nackdelar. För om det blir alldeles för stort fokus på en enda leverans, alltså en enda idé, då kan man missa viktiga saker. Och man kan också ha en illusion om att man egentligen har mer kontroll över läget än vad man har. Att man kanske, men den kommer nog att kosta ungefär så här mycket, det tror vi. Alltså det tror vi mycket på. Fast man egentligen inte har något belägg för den kostnadspredikteringen till exempel. Och det är lätt då att man ser ner på alternativa lösningar, utan man vill gärna driva sin egen. När man egentligen borde titta på alternativa lösningar också. Det finns också politik involverad. Till exempel, det kan vara vissa chefer som är väldigt försiktiga med vad de ska åta sig. Och tycker att vi sover på saker istället för att man verkligen tar risken. Och sen finns det 3 riskaspekter som man måste beakta. Och det är dels att man har överensstämmelse med formella projekt- och processkrav istället för innovationsresultat. Och intern kontroll, självständighet och influens och användning av extern expertis. Och flexibel affärsmodell och experiment med alternativa konfigurationer och organisationer. Och de här riskaspekterna, de kan ha ganska stor påverkan på vilken idé man väljer. För till exempel, om man tittar på den första av de här 3, att man tittar på överensstämmelse med formella projekt- och processkrav istället för innovationsresultat, då är det lätt att man skjuter ner innovationer. Det är inte alltid lätt att visa på att den här innovationen kommer liksom generera pengar tillbaka till företaget. Då är det lätt att det skjuts ner. Så man måste ta risker, men man måste också hitta en balans mellan risk och stabilitet. Och den här tabellen, den visar några skillnader mellan att jobba med styra, alltså chefernas jobb i konventionella och riskiga projekt. Och den vänstra då konventionella projekt och den högra riskiga riskprojekt. För konventionella projekt så är det ganska inte mycket osäkerhet att snacka om, medan för riskdelen så är det väldiga teknik- och marknadsosäkerheter. Konventionella så är det fokus på detaljplanering. Det kan vi göra eftersom vi vet så pass mycket redan. Men för riskprojekt så handlar det mer om att man har fokus på, man har en mer opportunistisk inställning. Vad kan vi egentligen vad vi skulle kunna tjäna på om vi gör den här risken, om vi går in och gör det här, om vi börjar tillverka på ett helt nytt sätt, eller om vi kommer in på en helt ny marknad. Tänk vilken impact vi skulle kunna göra då och hur mycket pengar vi skulle kunna få till exempel. Konventionella projekt handlar mycket om att man ska förhandla och kompromissa, medan riskprojekt, där är det mer, man jobbar väldigt självständigt. Det har ett ganska självständigt beteende, de projekten. Man kan inte riktigt
få dem att stämma in med nuvarande företagets struktur. På den konventionella sidan så handlar det mycket om företagets intressen och regler. Medan för riskprojekt kan det vara ganska individuellt och ad hoc. Till exempel när Saab tog fram sin turbo så var det en individ som var hemma själv och höll på och testade sin egen idé då. Modifierade en lastbilsturbo och kunde sedan få den att passa för en personbil till exempel. Så det var ganska individuellt. Och för det konventionella så har man ganska homogen kultur och erfarenhet. Medan man jobbar med riskprojekt så är det folk med ganska olika bakgrunder. Om vi tittar på resursbehov, hur kan man förutse det? Ja, innovationsaktiviteter. Eftersom det är så mycket osäkerhet involverade så kan man förstås inte garantera att det blir succé. Och det är svårt att veta hur mycket folk och maskiner som kommer att behövas. Och man kommer att involvera olika aktiviteter som har olika utflöden och som mäts på olika sätt. Så det är svårt att säga exakt hur mycket pengar som kommer att gå till olika saker. Och innovationsaktiviteterna är mycket kvalitativa. Det betyder att motsatserna är då kvantitativ när man lättare kan kvantifiera olika delar av projektet. Medan kvalitativa är mer svårdefinierbara. Och det kan då kräva ganska lång erfarenhet för att kunna förutse hur projektet ska vara. Någon som har jobbat med väldigt många innovationsaktiviteter kanske kan säga någonting om resursbehovet. Sen så behöver man göra en slags bedömning om när kommer vi egentligen att få tillbaka pengarna vi har satsat. Och titta på den här figuren till exempel så har man måste göra en investering. Den blåa streckade visar då investeringen och den heldragna blåa visar då den inverterade investeringen. Och efter ett tag så börjar man att utveckla. Efter ett tag så börjar man då att sälja produkten. Man har ju en viss utvecklingstid som krävs. Och när man då börjar sälja produkten, den röda, då tar det ju ett tag innan man har fått in så mycket pengar, innan man har fått tillbaks det man har investerat. Då har vi då payback time. Så lång tid tar det innan man har hittat break-even. Och det är då den återbetalningstid som man har. Sen kan man titta på något som heter nuvärdesmetoden. Man tittar egentligen på räntor och ja, det handlar om att en krona idag är värd mer än vad en krona är värd i framtiden. Sen är det ju också så att när man jobbar med innovationsaktiviteter så finns det ju, dels så har vi ju ett mål är att man ska få mer förtjänst, att man ska få in mer pengar till företaget. Men sen får man ju även man lär sig väldigt mycket av en innovationsaktivitet. Man får lära sig nya tekniker, man kanske får lära sig nya sätt att arbeta och resonera och så vidare. Och det är inte lika lätt att mäta de fördelarna. Alltså de är ändå svårare att förutse. För det kan ju vara någonting som i efterhand verkligen var en stor fördel. Och det kan vara svårt att säga till sin chef att det här projektet tror vi kommer att lära oss väldigt mycket av ifrån. Utan cheferna, de vill ju gärna se en vettig beräkning av att så här mycket kommer vi tjäna på om vi går in i det här högriskprojektet. Och det är inte så lätt.
Och man kan också säga att det finns 3 olika innovationskategorier som företagen bör satsa på. Och dels är det att bygga dem med kunskap. Men det kan ju vara en strategisk positionering också. Att vi väljer att gå in på den här marknaden för att vi vill visa oss att vara ett företag som tänker på säkerhet till exempel. Men det kan också då förstås vara utveckling av nya produkter, processer, tjänster. Och när man tittar på projektutvärdering så finns det ytterligare en 4-fältare som kan visa på lodräta axeln har vi värde och på horisontella så har vi sannolikheten för succé. Och beroende på vad man har, om man har lågt värde, alltså vi tror att vi kommer att tjäna ganska lite på projektet eller om vi kommer att ha ett väldigt stort flöde av pengar in. Jämfört med då hög eller låg sannolikhet för succé. Då kan man då stoppa in sina olika projekt i de olika fälten beroende på vad de ska vara. Och då kanske man inte vill satsa på till exempel projekt nummer 1 för att eftersom vi har väldigt liten sannolikhet för att vi ska lyckas, men vi har samtidigt väldigt liten förväntat värde. Så då är det kanske bättre att gå på 2:an och 3:an och 4:an. Där vi har 4:an är mer ett bread and butter. Alltså det är liksom vi tror att det är väldigt hög sannolikhet att vi ska lyckas, men vi får ändå in lite pengar för det. 3:an är då det ultimata eftersom vi tror att det kommer att gå igenom och att vi kommer få mycket pengar för det. Jag har lagt in några länkar här. Dels så har vi provet vi ska göra. Sen har vi även lite annan information som man kan läsa. Bland annat har Vinnova kommit ut med en rapport som beskriver hur pass det inflytande deras satsningar har haft på innovationer i Sverige. Och Vinnova då Verket för innovationssystem som finansierar forskning. Så det kan ni läsa. Och sen finns det även 2 videoklipp. Jag nämnde en tidigare. En metod som översiktligt presenteras för hur man ska bedöma nästa radikala innovation kan man säga. Och sen finns det även klipp till en kanal med Dr. James Canton som är en futurist. Det kan vara intressant att lyssna lite hur han resonerar innan han förutsäger innovationer i framtiden. Sen på Yammer så vill jag idag att ni ska beskriva vad ni tycker är den största utmaningarna med att veta hur väl en projektidé kommer att fungera i framtiden. Och hur ni skulle göra för att möta dessa utmaningar. Kom ihåg att tagga det med uppgift och prediktera innovationer. Sen kan ni läsa igenom kapitel 7 och 8 som det kopplas till den här föreläsning för att få in mer djupet på olika delar av det som nämndes. Okej, hej så länge.